kväll, jag förskar vi dansa på morderna. Eller kanske inte riktigt, men det kommer handla om mord i alla fall. Tjena. Hej. Hej, får jag sätta mig här bredvid dig? Hur är läget då? Bra. Ja, färdig då? Jo, det är bara fint, tack. Hur är din kväll då? Ja, det är ju bra. Ser du inte vilket trevligt sällskap? Ja, verkligen. Då blir det ju kul. Varför blir det tables då? Ja, vi skulle kolla lite hockey. Spela biljard. Och ha det trevligt. Då finns det ju inte så mycket annat. Nej. Egentligen. Hur gick det i hockeyn och i biljarden då? Bra. Biljarden går alltid bra. Var det du som vann eller? Biljarden alltså? Ja, alltid. Men var det han som vann eller? Alltid. Ja, alltid. Okej. Okay. Du är kungen på biljarden alltså. Inte. Hur är läget på dig då, Emily? Det är jättebra idag. Ja. Mm. Tables, vad tycker du om det? Jag tycker det är helt fantastiskt. Vilken stämning. Vilken musik. Vilka människor. Den ingjutne biljardspelaren är välkommen. Men även den 21-åriga lilla... Jag vill lilla säga slinkan, men jag tänker inte göra... Ja, men den lilla oskulden. Även hon är välkommen hit att pröva på en Cosmopolitan. Köp en Cosmopolitan, spela lite biljard. Önska en låt, mingla. Så det kommer hända grejer. Det lovar jag. Fan vad nice, det gillar vi. Tjena! Hej, hur går det här då? Ja, sådär. Men det gick ju jättebra, du fick ju i den. En ja. Var det första eller? Ja, ungefär. Men alla andra bollar då? Ja, de har försvunnit på grund av henne. Där har vi biljardproffset alltså. Ja, faktiskt. Hur är läget då annars? Ja, det är bra. Mm. Varför blir det tables ikväll? Nej, vi var lite sletna sådär. Tyckte det var skönt bara att ta någon öl och spela lite för sällskapets skull. För umgänget. Mm. När det hette biljardnian, var du här mycket då också? Nej, inte ofta. Någon gång ibland. Okej. Ja. Hur tycker du det då? Har det blivit bättre eller sämre? Jag kan nog inte säga att jag ser någon skillnad så ofta. Jag har inte varit här, men det är väldigt fräscha lokaler nu. Så det är riktigt roligt att vara här på grund av det. Tycker jag det är en jättebra anledning för att gå hit, känner jag liksom. Man tycker att men vi går dit för att det är väldigt fräscht. Så det är roligt. Jag har spelat ganska mycket biljard, men problemet är att jag ser så jävla rolig ut när jag spelar biljard, så att alla skrattar åt mig. Jag ser ut som en böjd bro när jag spelar biljard. Så egentligen är jag tror jag skulle kunna bli världsmästare, men det är fåfänga. Jag är tjej, jag måste tänka på att se rak i ryggen och stilig ut och kanske lite sexig ut, så att jag avstår från biljarden och håller mig till sitta och se söt ut i ett hörn, liksom. Är det pappsen som jag intervjuade här sist? Ja, det är det. Ja, det är där du har anlagen, som andra. Sitter och tar på min mamma. Jag vet inte alls hur bekväm jag känner mig med det, men det är väl kul. Tjena! Hallå där, tjena. Det blir bara bättre och bättre, hörde jag. Han blir det tyvärr. Jag försöker bjuda på så mycket öl som möjligt för att vi ska vinna. Men han blir bara värre och värre. Hur känns det då? Ja, det är ett nederlag jag får ta. Ja, brukar det vara du som är kungen på biljard, eller? Nej, det vet jag inte. Man tror väl det ibland. Ja. Då är vi två ratna. Men hör lite med regerande mästaren här. Regerande mästaren, ja, alltså. Oj, vad han sprang regerande mästaren. Var du här när det var biljardnian? Ja. Vad tycker du då? Har det blivit bättre eller sämre? Det är riktigt bra. Nu är det en bra blandning. Restaurang och bar och äldre, yngre och musik. Kanonställe, tycker jag. Tummen upp där, alltså. Absolut. Tummen upp på tables. Absolut. Det är ganska mycket trängre, eller man säger. Trängre? Ja, det kan man säga. Men det är ganska snyggt i alla fall. Mm. Baren och sådär. Mm. Nej, men det var bättre förut, tyckte jag faktiskt. För då var det mer så mysigt. Men det är fortfarande lika blandat folk. Mm. Det är fräscht alltihopa. Det är väl det som har blivit bättre. Man har fräschat upp hela stället. Ja, det är bra. Är du stamkund här nu då, kan du säga? Ja, nej, det är vi inte, men... Ja. En gång i månaden kanske i alla fall. Ja. Är det din tur nu? Nu är det min tur. Får vi se här då? Ja, men herregud. Då går det att pipa.
Spänningen är olidlig. Vi skyller på ölen. Ja, det gör vi. Ja, då kylar vi vidare. Oho! Bollen i hålet. Ser ut som vi har med proffs att göra här. Är det proffset jag ser? So-so. Vi får se om jag sätter den till dem. Okej. Okay. Kolla här då. Oh, pressen blev för hög. Det är en blodlig kamp mellan bröder här, vi är bröder. Så han är ju störst, så han borde ju vinna, men det kommer han inte göra, törligt. Han kommer inte göra det alltså? Nej. Hur kommer det sig att du tror att du vinner över brorsan? Jag har ju tränat hårt de här två veckorna innan, va? Jag har tränat två gånger de här två veckorna. Hela två gånger? Väldigt mycket erfarenhet då. Jag fyller år faktiskt. Nej. Jo, det är så det. Jag må ha leva, tjoho! Ägarens mamma fyller 60 år. Henne ska vi haffa. Hallå? Jag hörde att vi hade en 60-åring här. Nej. Jo, du vet, riktigt sprit snabbt, vet du. Du, ska ni fotografera mig då, ska Richard Gere sitta här bredvid. Han har lämnat komma. Richard Gere, kommer han? Ja. Jo, det har hon sagt hela tiden. Det är din favorit, eller? Ja. Nej, självklart. Han är snygg alltså. Han är och smyger på mig ibland så, vet du. Ja, men vi kommer aldrig till skatt. Men så jävla vacker det. Vi sa ju tur. Fylla 60 då? Ja, men det är jättebra. Ja. Är du nöjd med kvällen? Ja, lite dåligt med rock and roll här, tycker jag det. Ingen rock and roll alltså? Nej, det är det inte. Det skulle ha varit lite mer. Kvällens snyggaste stöt. Nej, vad är det som du ska göra nu eller? Nej. Okej, kvällens snyggaste stöt kommer nu. Jävla omskjut hela tiden. Jag försöker lägga upp en strategi, men jag är lite distraherad av något annat. Jag vet inte vad det kan vara. Nej. Ska du stöta? Ja, den underbara stöten. Ja, är det snyggaste stöten nu eller? Jag står här med ordföranden för Karlstad rugbyklubb. Tjena, hur är läget? Mycket bra, mycket bra. Har ni avslutning ikväll, hörde jag? Jajamän, vi har haft en trevlig avslutningskväll här på Table. Så äter gott och tackat för säsongen och sådär. Så mycket trevligt. Vad tycker du om säsongen i år då? Det har gått över förväntan. Det har gått jättebra. Vi har haft en jättepositiv utveckling i hela föreningen. Vi har fått igång ett juniorlag som har kämpat mycket bra under hela året. Kanske inte sportsligt så jättebra, men de har utvecklats och det är det som krävs. Många är helt nya. A-laget har spelat superbra. Vi började lite sådär, visste inte riktigt vart vi stod. Vi avslutade med att spela om en plats i Allsvenskan, så att det har ju gått över all förväntan och vi är jättenöjda med säsongen som har varit. Vad är det målet nästa år då, om du säger? Nej, som alltid har jag jävligt roligt ihop. Det är ju därför vi håller på med det. Rugby är ju en sport som är mer än bara en sport. Det är ju en form av livsstil, som man säger. Det är en väldigt social aktivitet vi håller på med. Och det förenar människor från hela samhället. Och det är ju någonting som vi själva brinner för väldigt mycket. Har ni haft det roligt här på Tables då? Ja, underbart. Det är jättegod mat, kan jag rekommendera. Bra miljö, gillar verkligen inredningen. Jag har varit här innan de gjorde om, eller sen dess de gjorde om, och det är jättebra, det har varit kanon. Hej, hej! Hello. Sorry, I don't speak Swedish. Oh, do you don't speak Swedish, but I can speak English if you want. De veras? Yeah! Pues, padre, muy bien, gracias, ¿y tú? Oh, Spanish! De veras? ¿Cómo estás? Muy bien, gracias. Det enda jag kan. The only thing that I know in Spanish, I'm afraid. Hablas muy bien. Hablas muy bien español. Tú hablas muy bien. Thank you. Sí. What are you doing here? Vení por la temperatura. Es muy bien aquí. Me gusta mucho bien el viento que viene aquí en Suecia. Translation, please. ¿Qué más? Yeah, bien. Yeah. Something. Adios. Nu
färdigt här på Tables för kvällen, så... Du var ju bra på biljard, sa du. Men det är absolut inte. Är det din maska? Nej, nej. Sitt gärna på. Men du kan få en. Du kan få en födelsedagskram. Tack så mycket. Vi ska dinga nu. Sluta störa oss.